Jag heter Yasin Ahmed Wali. Jag kommer från Drammen. Jag jobbar med en firma som säljer kosttillskott till Kina som på Nationalteater heter Nordsund Investor. Och så bästa ögonblick det här första gången jag varit såna i NM, alltså i utlandet. Det var gøy med många vänner. Vi reiste med en grupp med vänner från Drammenområdet och Hvittingfoss. Så ja. Vad vill det betyda för dig att vinna main event? Det betyder väldigt mycket. Det är massa, det är många goda pokerspelare här på turneringen. Så ja, det är lite stora för mig att vinna den turneringen. Det betyder mycket. Jag har 2 barn som följer med varje dag på YouTube och kone. Så det är lite väldigt stora ögonblick. Vad ska du göra för att vinna över dessa 7 andra? Jag ska spela min bästa imorgon. Jag ska bluffa kanske. Ja. Yngve Hellesten. Jag är 33 år gammal från Bergen. Jag jobbar som pokerspelare. Och vad är dina största prestationer inom pokern från förr? Min största prestation är väl att ha levt av poker i många år. Så många olika resultat, men det sök på nätet om man vill se. Och vad är din plan för att ta dig förbi 7 andra konkurrenter på ett finalbord? Nu börjar jag ganska körstekt. Jag har inte sett de andra, men jag tror kanske lägga näst sist. Så jag tränger att dubbla mig ett par gånger, men gör jag det så kommer jag att komma långt. Lite flax i starten och så kommer jag. Och vem ser du på som din största motståndare på finalbordet? Ett par stycken med mycket chips i set 1, 2 och 3. De kommer nog att bli vanskeligst. Jag heter Kajan Mokri, 28 år, från Arendal och fulltidspokerspelare. Hur har du klart att komma dig till detta finalbordet så långt och vad är din spillestil? Nej, den har svingt väldigt mycket. Det har varit väldigt aggressivt och prövat att lägga press där det lönar sig. Och så har det mycket svingning med stacken, går väldigt mycket upp och ner. Men heldigvis har jag klart att bygga upp den disciplinen när jag är lite. Så det ordnar sig som vanligtvis. Vem anser du att vara din tuffaste motspelare på finalbordet? Ja, det må ju vara han är Bergensfyren, Yngve Steen. Må det. Ja. Men nu har han lite chips, som mig, så de största säckarna är naturligtvis favoriterna. Och hvis du skulle gå seirende ut av ett NM, skryterättigheterna som medföljer, hur viktiga är de för dig? Du, de börjar bli ganska viktiga nu. Nu börjar jag få mycket pes för det Norgesmestergrejene, så jag är kanske på tid att dra i landen, tänker jag. Jag var på ett finalbord för och fick sjätte där, men får pröva att vinna. Jag heter Jonny Pedersen, 27 år, kommer från Båtsfjord och jobbar som elektriker. Vad vill det betyda för dig att vinna ett Norgesmesterskap i poker? Det hade varit väldigt nice. Det hade betytt mycket. Och det är ju efterhvert blivit fryktligt många goda pokerspelare från norr. En NM-titel ger det skryterättigheter hemma som gör att du egentligen är kongen i lång tid framöver. Ja, det gör ju egentligen det, men jag är kongen oavsett. Vem anser du som de starkaste motståndarna dina på finalbordet? Mokri, självklart, och det är flera starka där på bordet. Och har du någon speciell plan för hur du ska klara att tråckla dig igenom det fältet? Spela tight. Tight och gott. Jag heter Morten. Jag är 37 år gammal. Jag är från Bergen och jobbar som eiendomsmäklare. Och hur viktigt ville det varit för dig, Morten, att vinna en Norgesmestertitel i poker? Alltså det ville varit lite sån amazing. Jag har ju varit på 9:e plats för bubblet den finalbordet. Jag har sett troféer lite på nära håll, så det vill betyda väldigt mycket. Jag har jobbat mycket med detta och mycket vänner i pokermiljö. Har du en speciell strategi för detta finalbordet på hur du ska komma dig genom fältet? Nej, alltså min strategi runt det där, det vill bara vara att fortsätta som jag har gjort. Jag känner att jag har spelat solid, jag känner att jag har gjort lite fel. Så hoppas jag självklart att glien och korten är där imorgon. Vem är din tuffaste motståndare?
Min tøffeste motstander, det er Kayan Mokri. Selv om han er minst, så er det han jeg frykter mest. Ja, jeg heter Tor Håkon Kleven. Kommer fra Alta. Jeg er 29 år og jobber som anleggsleder i et anleggsfirma i lokalbyen, hjembyen. Det er to nordlendinger på dette finalebordet. Hvor viktig er det først og fremst å bli best i nord? Ja, det er kanskje det som er mest viktig, nordlandskampen. Vi har ikke noe sidebets eller noe sånt, men han har jo ganske stor stekk nå. Han var chipleader, så det blir tøft å ta han, men det er absolutt, det hadde vært liksom toppen av kransekaka å liksom ta han, ja. Hva hadde det betydd for deg personlig å vinne et Norgesmesterskap i poker? Nei, jeg har jo spilt poker i sånn 10-15 år, og her er første cash i main faktisk, så blir det finalebord, så det har betydd ganske mye, det hadde jeg. Det tror jeg. Ikke bare pengene da, men liksom, ja. Ja, fordi at det er jo å klare å prestere på den scenen her, det ville vel også vært noe som hadde virkelig befestet posisjonen som beste pokerspilleren i Alta? Ja, absolutt. For det om Alta er usedvanlig sterkt i forhold til folketallet da. Vi har en del norgesmestere og i forskjellige grener og faktisk main også. Men ikke i nyere tid da, så det har vært kult å ta den hjem til Alta, ja. Hvilken strategi har du inn på finalebordet? Nei, nå, sånn som hvis dere ser tilbake på streamen i kveld, så har jeg en sånn middlingsdekk, og da er jeg litt sånn i håndjern i forhold til med at det var så mye shortstacks på bordet, og jeg hadde liksom to store stacks rett til høyre for meg som åpnet alle hender, så det var veldig tight spill siste, eller nå på siste ni. Jeg foldet liksom bare AQs ut til en åpning i big blind, fordi jeg er helt i boksen liksom, kan ikke gjøre noe med de shortstacksene. Så det blir spennende å se bordtrekninga i morgen da, det har mye å si på strategien. Hvem anser du som tøffeste motstander på bordet? Det er nok han Lee. Han var veldig sterk. Jeg spilte med på TV-bordet i to levels der tidligere i dag, og han virket veldig habil. Jeg heter da Lars Jøsen Hareid, jeg kommer originalt fra Valdrea, bosatt foreløpig i Sandefjord, og jeg jobber som en utvikler for et finansfirma. Hvilke tanker har du gjort deg for dette finalebordet, og hvilken strategi har du lagt? For finalebordet det? Jeg har ingen idé. Men opp til nå er strategien vår, gønn på, ingen regrets, basically. Så det blir gala poker hele veien. Hva er dine største pokerprestasjoner fra tidligere? Ingen. Jeg tror dag er den trumfer alt å komme finalebordet i NM main eventen. Hvem anser du som den tøffeste motstanderen på bordet? På bordet? Det er vanskelig å si egentlig. Jeg husker ikke hva han heter, han er oransje genser med caps. Men han kåler meg hele tiden, og jeg elsker å bløffe. Så jeg anser han som en sterk konkurrent i alle fall. Og den pokererfaringen som du har med deg, hvor du sier at du elsker å bløffe og gønne på, tror du den er riktig strategi for å vinne dette Norgesmesterskapet? Altså, du må jo spille. Du kan ikke sitte og være redd på finalebordet, sant? Så forhåpentligvis så får jeg gode bløffer på TV, og jeg går gjennom, forhåpentligvis. Og så får jeg se hva som skjer i morgen. Kanskje første plass, kanskje åttende plass. Hva er viktigst, Norgesmestertittel eller å ha de peneste bløffene på TV-bordet? Åh, definitivt bløffene. Men hvis jeg kan få det både i bokse og sekk, så tenker jeg gjerne det. Kasper Wirtz bor i Florø, 49 år gammel, har en lille malerfirma i byen. Hva vil det betyde for deg å vinne en Norgesmesterskapstittel i poker? Det er nok det største overhovedet for meg. Jo, pengene er der, men nej, titlen er større. Prøv at tænke på, hvis en dansker kan blive norsk mester. Og hvor norsk føler du dig? Nå føler du dig som en ordentlig floreværing etterhvert? Ja, jeg er norsk. Når du går ind på finalebordet, hvilken strategi har du lagt for at tråkle dig gennem dette feltet? Med den stack jeg har, så tror jeg, det må være lidt aggressiv. Og prøv at få en dobling forholdsvis fort, og så kan alt ske. Og hvem anser du at være den tøffeste modstanderen på bordet? Det er veldig svært at sige, for alle sammen de er tøffe modstandere. Jeg vil nok mene Morten Lie er den sværeste spiller at spille mod PT nu.
på grund af de andre stakke. Mogri, der har en vældig lite stak, mindre end mig, så han må køre, og han kan ikke vente på superkort. Han må køre med lidt middelskort, og så må vi se, hvad der sker.